Hej och välkomna till Tankesmedjan Fores. Idag ska vi prata om Arbetsförmedlingens roll och tre utmaningar utifrån en rapport skriven av Susanne Ackum som är knuten hit till Fores och är disputerad nationalekonom. Och utgångspunkten för det här är att vi har hållit på länge med arbetsmarknadsfrågor här på Fores. En del kanske var här så sent som förra veckan när vi pratade om den pågående reformen av Arbetsförmedlingen. Vi gav förra året ut en bok som heter Framtidens arbetsförmedling. Jag har plockat fram några ex som ligger där borta på bordet om man vill ta det på vägen ut. Så det här är en fråga som ligger oss varmt om hjärtat där vi tycker att det finns mycket att göra för att förbättra området. Susanne kommer idag att presentera sin rapport. Därefter kommer vi ha kommentarer från några riktigt duktiga experter som jag ska presentera efterhand som de kommer. Och jag kommer också lämna utrymme för frågor från publiken. Jag vill bara säga till att jag heter Andreas Bergström och jag är tillförordnad vd här för er som inte visste det. Jag hälsade på de flesta i dörren. Jag vill också säga att mobiltelefoner får ni jättegärna ha i ljudlöst läge. Om ni har dem framme så tänker jag att då kanske ni twittrar och det får ni ju jättegärna göra. Då kan ni ju till exempel ha med då Fores Sverige som vi heter på Twitter. Mycket föredömligt här om man har telefonen i rocken och den är på att man stänger av den även då. Borta där böckerna ligger på bordet så står det också en skylt med ett Swish-nummer. Man får jättegärna donera en slant. Vi lever på donationer. Så man får jättegärna ta en bok. Man får jättegärna donera en slant. Så, ska inte vara mer inledning än så. Utan jag kommer lämna över till Susanne som kommer presentera. Och därefter blir det diskussion. Välkommen Susanne. Tack Andreas. Det händer ju mycket med arbetsmarknadspolitiken nu och det är väldigt mycket diskussioner runt Arbetsförmedlingen och hur det ska se ut här framöver. Den här rapporten fick jag uppdrag av Cecilia Fahlberg att skriva en liten mer... Det som arbetsmarknadspolitikens roll men kanske också lite grann hur jag såg på utmaningar. Och varför jag fick det uppdraget var väl delvis för att någon gång för 100 år sedan, eller i alla fall 30 år sedan, började jag skriva på min avhandling som handlade om att utvärdera arbetsmarknadspolitik. Och sen var jag då startade upp och var generaldirektör för IFAU, Institutet för arbetsmarknadspolitisk och utvärderingspolitisk utvärdering. Så att jag tyckte att ja, jag gör gärna en liten översikt. Och sen nu när den här diskussionen om AF har dykt upp så tycker jag att det finns all anledning att fundera lite grann på arbetsmarknadspolitikens roll men också de utmaningar som jag har sett. Så att det här var egentligen aldrig skrivet här och nu utan det var mer lite övergripande reflektioner. Varför ska man då skriva om arbetsmarknadspolitikens roll? Ja, det har jag också tyckt kanske varit lite konstigt. Alltså genom åren av olika generaldirektörer för AMS eller AF har man ibland hört att arbetsmarknadspolitiken är inte en del av den ekonomiska politiken utan det är socialpolitik, vilket jag inte ens en gång vet riktigt varför det inte skulle vara ekonomisk politik än vad man egentligen menar. Men även politikerna har faktiskt sagt det här. Och jag tycker framförallt att det finns delar av det arbetsmarknadspolitiken är riktigt bra på som man då har glömt bort. Så att jag har faktiskt tänkt börja med att prata lite grann om arbetsmarknadspolitikens roll som del av den ekonomiska politiken. Där framförallt det stabiliseringspolitiska inslaget tycker jag är otroligt viktigt. Men även det som är tillväxt, alltså allokera resurser, också fördela resurser. De utmaningar jag tänker prata om det är förmedlarprofessionen och det som rör de riktigt långtidsarbetslösa och också arbetsmarknadsutbildningar. Jag har inte jättemycket tid på mig att gå igenom det här så att det får bli i blixtfart. Jag tänker börja med en sak som är väldigt viktig. Jag har jobbat 9 år på Finansdepartementet och ibland behöver man idka stabiliseringspolitik. Man brukar kalla om arbetsmarknadspolitiken som en semi-automatisk stabilisator. Det vill säga det är någonting som politikerna ändå måste fatta beslut om. Till skillnad från arbetslöshetsersättning eller bistånd. Det betalas ut rakt av under en lågkonjunktur. Vad vet vi då om stabiliseringspolitik? Ja, det kom ju vanrykte. Keynes var väldigt populär ett tag, men sen tyckte man så att säga att alla politiker gillar att stabilisera ekonomin. Men dels att det träffade väldigt brett när man stabiliserar ekonomin, men framförallt att allting som skulle vara konjunkturellt betingat, alltså temporärt för att det var en lågkonjunktur, det tenderade att bli permanent. Så till slut så handlar man i
skuldproblem. Budgetunderskotten blev för stora och statsskulden bara växte. Ett annat problem som riktades mot stabiliseringspolitiken är att den kommer oftast fel i tiden. Oftast tänker man på stora infrastrukturinvesteringar. Man planerar under lågkonjunktur och när de väl drar igång så är man i en brinnande högkonjunktur. OECD hittade då på de tre T:na för en riktigt bra stabiliseringspolitik. Den ska vara targeted, riktad, ska vara temporär och den ska också vara snabb att sätta igång. Och det här är faktiskt precis som är någonting som arbetsmarknadspolitiken är väldigt bra på. Nähä. Jag trodde att man kunde möjligtvis rikta. Ja, strunt samma. Men det här är i alla fall en bild över hur arbetsmarknadspolitiken ser ut. Man ska inte tro att alla åtgärder till för att stabilisera ekonomin. Men framförallt så inträffade finanskrisen här 2008 där man kan se då att det här är praktikåtgärder. Väldigt snabbt ackommoderar så att säga att folk blir arbetslösa om man drar igång praktikplatser. Och sen när man börjar känna att ja, konjunkturen kanske börjar bli bättre, då går de snabbt ner igen. Så att arbetsmarknadspolitiken ur perspektivet TTT, det vill säga att det är targetet, det riktar sig mot de som drabbas av en lågkonjunktur. De är temporära. Det är ingen som liksom protesterar om arbetsmarknadspolitiken direkt går upp, men framförallt är det inte heller någon som protesterar om man drar ner på arbetsmarknadspolitiken. Och så som man ser här på praktikplatser så går det ganska snabbt att dra igång det. Det finns även andra syften med att stabilisera ekonomin under en lågkonjunktur. Vi vill försöka bibehålla arbetskraften i, eller behålla folk i arbetskraften så att de inte lämnar arbetskraften. Förtidspensionering brukar oftast användas. Och då är man permanent utifrån arbetskraften. Så att när konjunkturen sen stiger igen så är det väldigt svårt att få tillbaka folk. Man vill också att människor på något sätt hålls igång så man inte tappar sitt humankapital. Man vill gärna att man lär sig någonting nytt. Och i alla fall tidigare så har man ofta sagt att det är bra att de arbetslösa befinner sig på arbetsmarknaden i anställning. Man pratar om det insider-outsider, det handlar om lönebildningen. Att under en lågkonjunktur om väldigt många slås ut så blir det de som är insiders kvar. Och de kommer kanske inte bry sig så mycket om outsiders löner. Och då kommer så att säga lönebildningen eller lönerna bli lite för höga för att arbetslösheten ska minska. Naturligtvis så vill man stabilisera efterfrågan. Om människor placeras i en åtgärd så får man också en viss form av ersättning, vilket gör att efterfrågan i ekonomin kan upprätthållas. En annan sak som forskarna tittar på är att man kan också testa arbetsviljan under en lågkonjunktur. Normalt sett så testar man den genom att erbjuda människor jobb. Men om det inte finns några jobb så kan man erbjuda dem en praktikplats. Så tackar man nej så kan man inte längre få ersättning. Det här är väldigt viktigt. Tänker man på det som händer här och nu så är det naturligtvis också viktigt att se på ersättningssystem. I en sån här lågkonjunktur så syftar inte arbetsmarknadspolitiken först och främst till att människor ska få jobb utan kanske att man finns kvar i arbetskraften och det måste man då beakta. Det som är mest vanligt och det som väl nu diskuteras det är ju de här fem skulle jag säga, om man väldigt enkelt ska kategorisera vad arbetsmarknadspolitiken är till för att bidra till tillväxten i ekonomi. Vi ska ha förmedlingsverksamhet där förmedlarna drar upp en handlingsplan. Man ska kontrollera att man söker jobb och man ska också vara ett karaktärsvittne åt de som egentligen inte har några nätverk på arbetsmarknaden. Utbildning säger sig själv vad det är till för att man ska förbättra humankapitalet. Praktik, det handlar väldigt mycket om att man ska kunna få visa upp sig på arbetsmarknaden och kanske minska risken för arbetsgivarna till en anställning. Jag kommer tillbaka till det. De subventionerade anställningarna, de ska kompensera för låg eller ibland ganska oviss produktivitet. Starta eget bidrag, det handlar ju om för de som vill starta eget eller kanske för de som helt enkelt inte får en anställning så blir alternativet att starta eget företag för att överhuvudtaget få en inkomst. Det här känns ju väldigt liksom sammanhållet och ganska bra i teorin men det handlar också mycket om har det här verkligen fungerat i praktiken. Jag ska snabbt gå igenom det får ni läsa om för att det är andra saker som jag hellre vill prata om. Förmedlingsverksamheten när den fungerar är en bra åtgärd. Intensifierad förmedlingsverksamhet fungerar väl för väldigt många. Utbildningen, där har väl resultaten varierat. Senare forskning kanske visar på att man har tittat för tidigt på effekterna av arbetsmarknadsutbildning så man kanske har en längre horisont.
tänkt återkomma till det också. Praktik, små men kanske positiva effekter. Subventionerade anställningar är positiva, men det är också stor undanträngning. Så att det är verkligt viktigt att man riktar det mot de långtidsarbetslösa. Starta eget bidrag funkar oftast bra, men man ska inte tro att det är någon quick fix för hela populationen, för att det kräver ett visst typ av mindset. Den sista delen handlar om fördelningspolitiska inslaget i arbetsmarknadspolitiken. Det handlar ju delvis om att man får någon slags inkomst för arbetslöshet, som vi vet. Men det har ju också att det oftast försvagar incitamenten då att söka sig vidare. Det här är ganska straightforward, tycker jag. Alltså fördelningspolitik, det handlar ju om att fördela resurser till de som är, av någon anledning har drabbats av arbetslöshet. Och arbetslöshetsförsäkringen och aktivitetsstödet finns så att inkomstfördelningen inte vidgas för mycket och att efterfrågan under en lågkonjunktur helt enkelt upprätthålls. Det är naturligtvis också en åtgärd för de som drabbas av arbetslöshet. Men jag tror också att det är någonting som man underskattar, att arbetsmarknadspolitiken, eller det här med att det finns omställningsmöjligheter i ekonomin, det är väldigt viktigt för att underlätta också strukturomvandlingen. Det är lättare att lämna ett jobb om man tror att man via arbetsmarknadspolitiken kan få ett nytt jobb. Vi vet också att arbetsmarknadspolitiken har specifika åtgärder åt de som då är arbetshandikappade. Tittar man på arbetsmarknadspolitiken så här, så kanske man förstår att det här ser väldigt bra ut. Hade vi inte hela det här upplägget med stabilisering och de här fem olika instrumenten plus det fördelningspolitiska, så borde vi ju skaffa oss det. Det tror jag alla tycker. Jag tror också att vi har kramat arbetsmarknadspolitiken ganska länge. Men skulle jag vilja säga, ska säga det, jag tror att statlig arbetsmarknadspolitik behövs, men den måste förbättras. Vi pratar mycket om privatiseringar. Om man privatiseringar kan man ju dels se som att vi knoppar av verksamheten längre. Vi tycker inte att det finns ett statligt åtagande längre. Det tycker jag är helt legitimt. Det bör alltid prövas. Det som var ett marknadsmisslyckande för 50-60 år sedan behöver inte vara det idag. Det handlar inte så mycket om det idag, utan idag handlar diskussionen mer om att verksamheter ska konkurrensutsätta. Vi ska inte bara ha en som utför en tjänst, utan man kanske ska ha flera utförare av arbetsmarknadsutbildningar. Det jag tycker är väldigt viktigt, och ett av de klokaste saker som jag hört, det här med att konkurrensutsätta offentlig verksamhet, det dök upp i Lindbeck-kommissionen ganska kraftigt. Och när jag frågade Assa Lindbeck, alltså varför har det blivit som det har blivit vid privatiseringar? Vi ser en del misslyckanden där. Det var vad han säger, att jag trodde aldrig staten skulle retirera från att säkra en hög lägsta nivå. Så att den statliga kontrollen har brustit, vi ser i skolan, och jag tycker också att vi kan se den i arbetsmarknadspolitiken. Så jag skulle vilja säga att jag tror på den statliga arbetsmarknadspolitiken, men det finns ingen tveksam om att det måste förbättras. Ja, då kan jag säga, varför har det blivit så här då? Jag skrev någonting i början på 90-talet i min avhandling. Många skriver på det, IFAU har funnits där, och det är väldigt mycket forskare. Och då skulle jag vilja säga att allt det som Cecilia Fahlberg tar upp i sin utredning gjorde mig otroligt ledsen, på det sättet att jag tyckte att den kritiken som har riktats mot AF och AMS sedan början på 90-talet, den finns alltså kvar 2017. Och det här att jag tycker att oavsett vem som har jobbat på AMS eller AF, så har det alltid varit så här, ja, ni forskare, det är ju intressant det ni kommer fram till, men nu är data ganska gamla, så att allt det ni säger har vi redan rättat till. Så är det inte. Och jag skulle vilja säga att det här är en otroligt viktig lärdom för hela förvaltningen. Till slut blir människor så jäkla trötta på det här. Så att då blir det drakoniska. Jag orkar inte längre. Tänk 90-talskrisen. Det fanns hur mycket varningssignaler som helst i svensk ekonomi att det här håller inte. Men om man inte tar tag i saker i tid, så blir det drakoniska åtgärder. Vi måste kunna se runt hörnet. Och när forskarna kommer med sina resultat, så kanske man ska fundera, gör vi verkligen det här? Implementerar vi allt det här vi har tänkt oss? Och jag tycker AF är ett typexempel på där alla de varningssignaler som har funnits under min 30 år har man inte tagit tillvara. Nu ska jag slå på nästa. Sen har vi målstyrning som vi idkar vid regeringskansliet. Och jag kom in 2005. På Finansdepartementet, då hade jag varit generaldirektör för IFA. Jag hade ju massor med idéer då om att vi kanske borde titta, se över AF lite grann. Nej,
Det gick inte. Sen blev Anders Borg finansminister och hade han ju suttit i AF-styrelse, så det gick inte. Så jag tror 2013-2014 så fick vi till det här direktivet som till slut blev Cecilia Fahlbergs utredning. Alltså vi måste få någon slags löpande genomlysning av verksamheter och där liksom generaldirektörer faktiskt tar till sig det här, för att vi vill inte ha tillbaka den situation nu som vi har hamnat i, där folk är så arga och åtgärderna blir så drakoniska, så att det är ju säkert bland de största förvaltningspolitiska kaoser som jag känner till och kan bli hur tokigt som helst. Så att jag skulle säga då, med allt det här sagt, ja, målstyrning handlar ju egentligen om att man sätter upp några mål och sen så ger man ett mandat till en generaldirektör och sen så får han beslutet att leverera. Men budgetavdelningen då, som ni vet, är ganska starka och ska vara väldigt starka. De ser 70 miljarder, vi vet inte effekter, så att de här regleringsbreven blir ju till slut så här. Så att, att det har blivit så här, det är liksom allas fel på något sätt. Så att, låt oss dra lärdomar utav det här rent förvaltningspolitiskt. Men jag skulle också vilja säga då, jag tycker att den här förändringsstrategin är faktiskt fel i sak, men det är klart att det är tempo, så att det är ju inget nytt. Men jag tycker också många säger, ja, men vi måste titta på Australien. Det jag ska visa på att jag tycker att det finns några goda exempel där vi ser på svensk förvaltning eller svenska förändringar som man skulle faktiskt först och främst kanske kunna ta rygg på. Vi får inte heller kasta ut badvattnet, utan jag ska prata lite om professionen nu och tre saker, eller två andra saker som jag ändå tycker är viktiga. Jag tänkte börja med det här som ska visa på hur faktiskt, det här tror jag är novemberdata. Det säger någonting om utmaningen för Arbetsförmedlingen. Arbetsmarknadspolitik har vi haft sedan i början på 1900-talet, men nu på senare år har det ju tillkommit väldigt mycket nya rekryteringsmöjligheter via LinkedIn, som är ganska viktig för väldigt många, framförallt kanske det vi kallar för white collar workers. Så att arbetsmarknadspolitiken har nog fått lite nytt syfte. Vad det här säger är att om man tittar på andelen med en funktionsnedsättning som är lite äldre, som är utomeuropeiskt född eller bara har eller högst förgymnasial, alltså grundskola i princip. När de skrivs in så är de då 2, 9, 30 eller 26% utav dem, alltså antalet som skrivs in som andel. Men sen om man tittar efter 2 år så har andelarna successivt ökat. Alltså det är 59% av dem som de har 30% här, nu är de 59%. Sen det här överlappar, det går inte att summera, för man kan ju både vara, så att säga, ha grundskoleutbildning. Så att det här säger att den gruppen som befinner sig vid AF efterhand är lite en speciell grupp, och det är säkert den målkonflikten som man måste försöka lösa. Så jag ska komma tillbaka lite grann till det. Många pratar nu om att vi måste låta professionen styra mycket mer. Alltså man har varit för klåfingrig. Jag är då förmedlaryrket en profession? Och då skulle jag säga att svaret är nej. Alltså med profession så menar vi faktiskt att det finns någon slags teoretisk utbildning. Tänk läkare, tänk lärare, tänk poliser, militärer. Och man har någon slags praktisk erfarenhet. Man har också återkommande uppdatering om best practice, man lär sig regelverk. Det är läkarstämmer eller lärardagar eller vad det är. Det finns egentligen ingenting av det här för att bli förmedlare. Man behöver egentligen inte ha någon som helst kunskap om arbetsmarknadsfunktionssätt. Man kan vara nyutexaminerad från universitetet. Man har ingen som helst kontakter med arbetslivet tidigare. När jag och Lars, tror jag, jag var generaldirektör på IFAU och du var på AMS, då hade ni Aske kursgård där det faktiskt var IFAU kom och berättade hela tiden om vad säger då forskningen. Om man tittar på Cecilia Fahlbergs utredning så har det i stort sett upphört. Möjligtvis kommit tillbaka lite nu på tiden. Så att det är egentligen ingen profession. Det här tycker jag är ett problem, så att säga. Det är ganska tuffa grejer som man ska idka som arbetsförmedlare. Det är att förstå arbetsmarknadens funktionssätt. Man kanske ska förstå hela utbildningssystemet. Men framförallt också om man tittar på de grupper som ni såg. Alltså utrikesfödda, ingen utbildning, äldre. Och efter 2 år så är det ju sannolikt att de nätverk som man en gång hade på arbetsmarknaden, de är i stort sett förbrukade. Så att det är väldigt viktigt att man är det här karaktärsvittnet
när man inte har några kontakter på arbetsmarknaden. All forskning tyder ju på att det här med kontakter på arbetsmarknaden, att arbetsgivarna känns ganska säkra på vem det är de anställer, blir allt viktigare. Om jag då inte har någon sån kontakt på arbetsmarknaden, så är ju tanken att det är just det arbetsförmedlaren egentligen ska ersätta. Av den anledningen så tycker jag också att det är väldigt märkligt, så att säga, en arbetsförmedling eller ett statligt uppdrag med ett marknadsmisslyckande i princip ska centraliseras. Att arbetsförmedlingen finns lokalt, att förmedlaren finns lokalt och känner till arbetsgivarna, det är nästan A och O. Det handlar inte alls om att de arbetslösa ska resa. Det handlar om att arbetsförmedlaren måste ha lokalkännedom, så att jag egentligen kan snacka in Andreas när han är arbetslös och vart så under 2 år. Så att det här är ganska viktigt. Och det är återigen förvaltningspolitiskt. Man har ju tittat väldigt mycket på att centralisera vissa funktioner. Jag tror inte det spelar så stor roll om Skatteverket sitter var de än sitter när jag mejlar eller ringer. Men jag tror faktiskt att både polisen och Arbetsförmedlingen, där är det så stora variationer var man befinner sig i landet, att den här lokalkännedomen är A och O. Och där kanske den här centraliseringen av myndigheterna inte var så klokt tänkt. Det sista som jag tror också är väldigt viktigt. Vi går allt mer mot en digital värld. Och Arbetsförmedlingen fokuserar väldigt mycket på e-tjänster. Det kan man ju tycka är rätt, så att säga. Det dyker också upp in LinkedIn och det. Men man, för att bejaka sådana här digitala verktyg. Och IFAU tror jag 2005 jobbade fram en sån här profileringsverktyg. Det går i princip ut på att data ska kunna ge en prediktion över hur sannolikt det är att jag skulle bli arbetslös om jag skrivs in. Eller långtidsarbetslös. Sannolikheten stor för att jag ska bli långtidsarbetslös, så bör man också börja jobba med mig ganska tidigt. Andreas kanske är kort i så här jättebra CV, så att det är bara att söka jobb. Men det här tror jag kommer bli viktigt, och det skriver också många forskare om, och även Cecilia Fahlberg. Vi ska bejaka digitala verktyg. Men erfarenheten då från det experimentet 2005, det är att arbetsförmedlarna tycker inte om att jobba med robotar. Det finns sådana exempel från socialförvaltningen i Trelleborg där roboten betalar ut bistånd och socialsekreteraren jobbar med att få de som får bistånd får jobb. Där försökte man introducera på andra socialkontor i Skåne, och då sa de upp sig. För de tycker att det är ett hot mot professionen att behöva jobba tillsammans med en robot. Så att den här implementeringen nu vid AF av de här nya ganska fancy instrumenten, det är någonting som är väldigt viktigt. Där man också måste ha en professionsutbildning för arbetsförmedlarna. Annars är det inte säkert att det här kommer lyckas. Så att jag tror att det här måste man verkligen fundera på innan vi pratar om professioner. Vad gäller de långtidsarbetslösa? Ni såg att det finns vissa grupper helt enkelt som är överrepresenterade bland de långtidsarbetslösa. Vad vi vet lite förenklat är att arbetsgivarna, de ser till pris och risk när man anställer. Och det där kan man ju säga att det har ju Arbetsförmedlingen förstått. Men vid någon viss tidpunkt så har sig, om Arbetsförmedlingen funkar så bra som möjligt, så har man ändå tömt ut sin arsenal för att hjälpa den arbetslösa att bli anställningsbar. Man har försökt med förmedlingsinsatser, man har utbildat, man har försett dem med praktikplatser. I princip så är lönesubventionerna nästan som man betalar för arbetsgivarna eller starta eget bidrag. Jag tror att när man har nått någon viss tidpunkt, den kanske är vid 3 år, så tror jag man ska ha en ny huvudman som anställer de arbetssökande och hyr ut arbetskraften. Så det är ett sätt att renodla uppdraget för Arbetsförmedlingen. Där har vi ju, så att säga, ett svenskt föregångsbild som då är Samhall. Och det finns också ett förslag som heter matchningsanställningar. Och där man kan diskutera, ska det vara en offentlig eller privat huvudman? Men hela poängen är att det är den huvudmannen som anställer och hyr ut till någon arbetsgivare. Men återigen så ska ju naturligtvis då staten garantera en hög lägstanivå. Det här är ett sätt att renodla Arbetsförmedlingens uppdrag. Och det sista, det tycker jag också rör att man måste ha en ny huvudman helt enkelt för yrkesutbildningarna. Det finns väldigt starka motiv för att ha fortsatt yrkesutbildning för vuxna. Vi har, tror jag till och med, alltså hela poängen har ju egentligen varit att man ska ha
ganska tuff lönepolitik i Sverige för att improduktiva sektorer ska slås ut, och via arbetsmarknadsutbildningen så ska folk få jobb i det som expanderar. Det gäller idag, men jag tror dessutom att vi har ett ökat strukturomvandlingstryck via de här ny teknik. Och jag tror att det här försäkringsargumentet som man ofta glömmer bort också ganska viktigt. Det vill säga att man känner en slags trygghet i omställning. Många länder så protesterar folk nu ganska kraftigt mot både globalisering, ny teknik, det gula västar eller det Trump eller det Brexit. Så att folk måste få känna trygghet under omställning. Vi har flyktinginvandring som kräver utbildning. Och det som är ännu värre är egentligen att vi har så stora misslyckanden i ungdomsskolan. Misslyckanden som är så dyrt att rätta till i vuxen ålder. Men det har inte funkat i grundskolan och det har inte funkat i gymnasiet på väldigt lång tid. Förhoppningsvis är de kanske de här sista mer av övergående karaktär. Men vi måste ha yrkesutbildning för vuxna. Och det här är väl det som gör mig mest bekymmersam. Visst, data börjar bli lite bättre för arbetsmarknadsutbildningarna. Men om man tittar vad forskningen har sagt. Arbetsmarknadsutbildningar funkar som bäst när det naturligtvis finns en efterfrågan i ekonomin. Och att arbetsgivarna med utformar arbetsmarknadsutbildningarna. Det kan inte vara så att de här överklagandena gör att arbetsmarknadsutbildningar tar år att dra igång. Det är också så att man naturligtvis måste ha motivera deltagare. Man kan inte så att säga ha väldigt dyra utbildningar enbart i syfte att hålla igång människor. Det visar sig också vara väldigt viktigt att när utbildningen börjar närma sig slut så matchar man naturligtvis mot efterfrågan i ekonomin. Och sen det som Johan tror jag tittar på, att uppföljningshorisonten kanske måste bli lite längre. Men det är också så att när man tittar på Cecilia Fahlbergs utredning så visar sig att det finns egentligen ingen övergripande kunskap bland arbetsförmedlarna om den kompetens som de arbetssökande har och den efterfrågan som finns generellt sett i ekonomin. Och det var egentligen motivet till att ha en statlig arbetsmarknadspolitik. Man ska inte titta lokalt utan man ska helt enkelt förse arbetskraft runt om i landet. Så jag skulle vilja hävda att återigen, jag tycker Arbetsförmedlingen har fått en för stor agenda. Utbildningspolitiken är väldigt speciell kunskap, specialiserad kunskap. Utan jag tycker snarare att Arbetsförmedlingen ska specialisera sig på profiling och hjälpa till matchning med jobb och vara det karaktärsvittnet. Och det betyder att jag tycker man ska ha en ny huvudman för arbetslösas behov av gymnasiala yrkesutbildningar. Man bör ha en sån huvudman och man bör då utgå ifrån Myndigheten för yrkeshögskolan som just jobbar på det sättet som egentligen Arbetsförmedlingen borde ha gjort på väldigt lång period eller väldigt lång tid och fått indikationer på under en lång tid men inte riktigt lyckas uppnå. Jag tycker också sånt som naturligtvis är yrkesutbildningar på högskolenivå. Det får lyftas över till Myndigheten för yrkeshögskolan. Det är en väl fungerande organisation. Och sen att kommunerna har sitt ansvar för de teoretiska utbildningarna. Jag vet att jag har dragit ut på tiden, men jag tänkte bara säga att till slut, oavsett hur bra det här blir, så kommer aldrig en så väl utformad arbetsmarknadspolitik lösa alla problem på arbetsmarknaden. Jag tror att den kan lösa vissa. Vi behöver ett helt nytt utbildningssystem som mycket mer levererar. Mycket fokus på yrkesutbildningar. En bostadsmarknad och en infrastruktur som fungerar. Och ingångslöner i en situation där vi har ganska kraftig flyktinginvandring, skola som har lämnat väldigt många barn därhän, de är för höga i förhållande till den produktivitet som finns. Tackar för det. Tack så mycket, Susanne. Jag tror att du kan egentligen stanna kvar, Susanne. Så håller vi igång här genom att helt enkelt ta upp våra två första kommentatorer. Som är Lars Sjöström. Lars är vd för Virgo Consult och ordförande vid Swedish Job Tech. Du nämndes här redan av Susanne innan. Du har en lång erfarenhet från Arbetsförmedlingen, eller AMS som det hette förr i tiden. Ja. Jag kan också direkt ta upp även Johan Wikström som är forskare vid IFAU, docent i nationalekonomi. Och IFAU, för er som inte känner till det, är ju ett statligt institut som speciellt tittar på och utvärderar arbetsmarknadspolitik. Och här sitter landets främsta experter på de här frågorna. Så att därför har vi bjudit hit er för att få ett expertperspektiv, så ska vi få ett lite mer höger-vänsterperspektiv efter er. Så jag har bett er förbereda varsin kort kommentar. Vill Johan börja? Det kan jag gärna göra.
Så, först, tack för en superintressant rapport. Det här är verkligen en rapport som borde läsas av alla som är intresserade av de här frågorna. Och jag ser på den här rapporten egentligen som ett, på ett eller annat sätt, ett brandtal för det vi brukar kalla de så kallade, vad man nu kallar ruståtgärderna. Det vill säga utbildning, praktik och subventionerade anställningar. För det visar på ett väldigt bra sätt den centrala vikten utav de här åtgärderna. Och med den bakgrunden så kan man ju då göra en reflektion att mycket av den diskussionen vi har kring idag kring arbetsmarknadspolitiken handlar ju mycket om matchningen, förmedlingen, exakt i vilken regi det ska göras och fram och tillbaka. Samtidigt som vi ser att volymerna när det gäller till exempel arbetsmarknadsutbildning som går rakt neråt, detsamma gäller praktik och även när det gäller olika subventionerade anställningar. Så att på det sättet tycker jag att den här rapporten är liksom ett superviktigt inlägg för att vi får helt enkelt inte glömma bort de här helt centrala ruståtgärderna. Oavsett vad vi landar i diskussionen kring privat och offentlig regi så måste de här ruståtgärderna finnas med. En annan punkt, det här med utbildning. Där ser jag på lite annorlunda sätt. Jag tänker så här att som du målar upp så finns det ju väldigt många idag som bedriver yrkesutbildningar på olika sätt. Arbetsförmedlingen, yrkesvux. Och då förstår jag att man brukar tänka, kanske från förvaltningsperspektiv tänker att ja, men om du har i princip likvärdiga utbildningar men från olika personer som genomför dem så är det på något sätt ett problem. Jag brukar tänka på det som nästan tvärs om. Om vi tror att det är viktigt med ett livslångt lärande, då borde det snarare vara så att ingångarna till utbildning ska man kunna gå från många olika ställen. Att till exempel AF har sina utbildningar, yrkesvux har sina, är egentligen liksom från det perspektivet inget problem. All utbildning är bra på ett eller annat sätt. Och där kan man ju också lägga till då att om man tittar på olika utvärderingar som har genomförts av arbetsmarknadsutbildning genom AFs regi så visar de på väldigt goda effekter. Den delen skulle jag absolut inte vilja slänga bort. Sen tycker jag att det är superkul att du lyfter det här med förmedlaryrket. För att om man tittar på all forskning som finns så har vi ju miljarder av utvärderingar av olika program fram och tillbaka. Men det är nästan aldrig som vi studerar förmedlarna i sig. Trots att de har en superviktig roll i hela processen. Och där skulle jag vilja bara nämna en sak som om det vi ändå vet från forskningen är ju att det verkar vara så att om du som arbetssökande gynnas utav att ha en förmedlare som på ett eller annat sätt har liknande erfarenheter som dig. Vilket då skulle tala för att vi behöver förmedlare från många olika typer av bakgrund. Vi behöver invandrare, svenskar, arbetare, akademiker och så vidare. Och då tror jag att det är viktigt att om man genomför någon form av professionalisering, som jag tror är jättecentralt, då får det inte bli så att man utestänger vissa grupper från förmedlaryrket. Det är helt centralt. Slutligen så vill jag säga något kort om det här med matchningsanställningen som jag tycker är superintressant. Och jag tänker på det som utifrån att olika åtgärder för långtidsarbetslösa, det kan man ju hantera på olika sätt. Och jag ser på den här anställningen som att många långtidsarbetslösa, du har varit arbetslös under lång tid, du har tappat det sociala sammanhanget, du har liksom tappat din självkänsla och motivation. För många sådana personer kanske det inte är så viktigt att du har en kedja av förberedande utbildning och så vidare, utan att man på ett eller annat sätt genom extraordinära insatser kan få personerna direkt i jobb. Och då skulle en sån här matchningsanställning kunna vara en sån väg. Att personer som kanske har kvalifikationerna, men att man får dem i jobb direkt. Man kan tänka sig också andra lösningar. Ungefär så. Mm. Tack så mycket, John. Jag tror vi släpper in Lars också direkt, så får Susanne samla ihop och kommentera. Tack så mycket för det. Jag är en person som är mycket mer praktiker än teoretiker. Det är jag som har lera på stövlarna, så skulle man kunna säga. En lång erfarenhet. Började som arbetslös beredskapsarbetare, byggnadsingenjör 1967 på dåvarande AMS. Jag tycker det här är en jättebra rapport. Förtjänstfullt arbete utav Susanne. Det märks att du vet vad du skriver om och pratar om. Det tycker jag är väldigt bra. Det är just det här att den visar den stora bredden i arbetsmarknadspolitiken.
Särskilt nu i den här senaste tiden så tycker jag att frågan om arbetsförmedlingen har liksom kidnappat frågan om arbetsmarknadspolitiken och vad arbetsmarknadspolitiken har för roll och kan åstadkomma för någonting. Och det, därför är det väldigt viktigt att du tar upp det här i din rapport som jag på en 10-gradig skala så ger jag den en 8 för jag har också lite gärna synpunkter ytterligare. Jag tror att det också då är angeläget att se den aktiva arbetsmarknadspolitikens roll som stöd eller förstärkning av andra politikområden. Du tar upp den ekonomiska politiken, det är ju liksom nästan självklart. Men också när det gäller näring, utbildning och socialpolitik så tycker jag att arbetsmarknadspolitiken kan spela en väldigt viktig roll. Och det är angeläget av det skälet att du tar upp det här. Sen är jag också väldigt förtjust i att du genomgående refererar till forskning av olika slag. Det ger alltså en styrka, det är inte så konstigt att du gör det, men det ger en styrka i alltihopa så som det är upplagt. Sen saknar jag ett mer omfattande avsnitt om efterfrågesidan på arbetsmarknaden. Alltså hur näringslivet efterfrågar kompetens, hur offentlig sektor efterfrågar kompetens, och det har så att säga en väldigt stor betydelse för hur arbetsmarknadspolitiken ska spela. Och även när man talar om matchning så är det ju faktiskt matchning mellan ett utbud och en efterfrågan, och man måste ha väldigt bra kunskap om båda delarna för att kunna åstadkomma någonting riktigt bra. Det skulle jag vilja ha sett mer utav. Sen kan jag tänka mig att det är orsakat av att det finns inte så mycket forskning på den delen. Det finns inte så mycket forskning på efterfrågesidan. Det finns mycket mera forskning på utbudssidan och vad man har gjort och inte gjort. Sen skulle jag också vilja se ett avsnitt om digitaliseringen mera specifikt. Och då tänker jag digitalisering ur två perspektiv. Det ena perspektivet är vad får digitaliseringen för inverkan på yrkesinnehåll och yrkesutveckling å ena sidan. Å andra sidan, vad får digitaliseringen för betydelse för matchning på arbetsmarknaden? Alltså det är två olika delar, men digitaliseringen kommer att vara, tror jag, en väldigt, väldigt viktig påverkansfaktor. Sen skulle jag gärna se lite granna exempel i rapporten på hur arbetsmarknadspolitiken kan kompensera imperfektioner på arbetsmarknaden. Jag ska ta något exempel själv. Vi vet ju att IT-telekomföretagen har sagt under många år att vi saknar 70 000 medarbetare inom det här området. För några veckor sedan så sa Västra Götalandsregionen att vi behöver kompetensväxla 40 000 ingenjörer för att fordonsmarknaden ska klara elektrifieringen. Jag gjorde själv en rapport för Sveriges Byggindustrier för en tid sedan och tittade på kompetensförsörjningen för järnvägsbyggnad. Hur ser det ut på den kanten? Alltså den typen av exempel där arbetsförmedlingen som myndighet för arbetsmarknadspolitiken skulle kunna vara på tårna på ett helt annat sätt och driva olika typer av aktiviteter för att kompensera för de här imperfektionerna. Sen tycker jag ju att de här förslagen som du har på slutet, jag tycker du har tagit upp många delar, du visar på några tre huvuddelar. Där skulle jag gärna för det första säga att jag tycker att det är bra med frågan om att återföra kompetensutveckling för arbetsförmedlare på något sätt. Det är ju faktiskt någonting som skedde för länge sedan men som inte sker på samma sätt idag. Då får man ju också som arbetsförmedlare en bättre kunskap om arbetsmarknadspolitiken i sin helhet. Jag tycker att det här med matchningsanställningar som du också tog upp, det är jag förvånad över att inte Anders Lagos rapport har, så att säga, fått ett genomslag.
Jag skulle gärna sett det på slutet i anslutning till de här förslagen. Lite mer analys, lite gärna mer av konsekvenser av om man genomför de här sakerna. Jag stannar där. Tack. Mm. Tack, tack så mycket. Jag ser att Susanne har antecknat för fullt, så jag tror inte jag behöver ställa några frågor här, utan du kan replikera direkt. Ja, jag skulle först vilja säga det här varför jag föreslår utbildningar. Det är absolut inte tänkt så att det ska vara ett AMU som det fanns en gång i tiden, utan Myndigheten för yrkeshögskolan som jag har peggat på, den funkar så att det finns en efterfrågan ut i ekonomin och det är oftast arbetsgivarna som kommer till Myndigheten för yrkeshögskolan. Sen är det privata utförare till nästan 100%. Men det är de som samordnar, så att säga, ser till att det är en hög lägsta nivå, så att det är mer att det finns en statlig aktör som fångar upp efterfrågan på utbildningar, som har kanske kontrollen över prognoser och sånt. Jag tycker inte att Arbetsförmedlingen har genom åren varit tillräckligt skickliga på det. Och det skulle också vara svar då på Lars vad gäller digitalisering, där man behöver en bättre kunskap kanske runt vad är det för färdigheter. Jag tror att Arbetsförmedlingen, om man tänker sig en förmedlare, ska ha en profession. Utbildningen börjar bli så pass komplex. Och det är inte bara det. Jag tycker att yrkesutbildningar överhuvudtaget är så baktalade i Sverige idag, utan vi ska alla gå på teoretiska utbildningar, medan vi vet att vi behöver elektriker och allt vad det är. Men vi vet också att alla yrkesutbildningar är oftast ganska dåliga. Oftast tycker jag att politiker säger det här är liksom för struliga killar, det tas inte tillvara liksom i arbetsgivarna, man har inte tillräckligt praktik och sånt. Så att egentligen så är det här en mer som yrkeshögskolan, en koordinator utav efterfrågan. Det skjuts ut på privata aktörer och som sen genomför det här, så som man kan se i dagsläget, ganska bra. Så det här är också att då har vi något svenskt exempel. Men däremot så tror jag att det ska vara en aktör som handlar om den yrkesutbildningen, som riktar sig till de som bara har grundskola, i princip upp till de gymnasiala yrkesutbildningarna. Jag kan göra reklam för att det här har jag skrivit betydligt mer om i en annan rapport, för att liksom vidareutveckla det hela. Så det var lite svaret på det. Jag tycker det var väldigt intressant det där du säger. När man tittar nu på professionen, så är det, alltså man måste titta på det väldigt brett. Men vi har inte tittat på det. Så att det du säger, man ska verkligen ta tillvara nu på vad forskning och erfarenhet har att säga när man blickar framåt. Jag inte sa matchningsanställningar, som också gick lite fort. Det handlar ju helt enkelt om att det här med pris och risk. Alltså matchningsanställningar, priset i princip på, alltså subventionerna är så höga av Arbetsförmedlingen att egentligen får arbetsgivarna betalt. Men de tycker ändå att risken är så stor. Man vill inte ta på sig ett huvudmannaskap, för man tror med rätt eller fel att, alltså 3 års arbetslöshet, då har ju någon annan tittat på den här människan. Så att det är någonting mer, det är en strulig människa eller har någonting. Så att jag vill inte ens ta på mig huvudmannaskapet. Så det är därför man pratar matchningsanställningar. Ja, Lars, det här med efterfrågan, jag ser inte det som någon jättestor sak just i det här. Alltså det är en stor sak, det är inte så. Men här handlar det om att vi tror också att utbudet skapar sin egen efterfrågan. Alltså arbetsmarknadspolitiken är till liksom för att rusta arbetskraften i någon bemärkelse, för att bättre matcha den efterfrågan som finns. Efterfrågan kan man ju se som att man kan vara bekymrad över, och det skriver jag om, att arbetslöshetsförsäkringen är ju till för att människor som är arbetslösa ska upprätthålla efterfrågan av varor och tjänster när de är arbetslösa. Det är färre som är med i A-kassan, och den har ju inte följt pris- och löneutvecklingen. Så att ur det perspektivet, det är så jag behandlar det. Men det har inte varit en viktig fråga för mig, mer än att man tittar då på stabiliseringspolitiken. Ja, sen var det här med digitalisering och sånt. Jag ser att det är självklart när man tittar på arbetsmarknadsutbildningarna nu framöver. Folk kommer så att säga att slås ut. Många kommer hitta jobb direkt. Men många, kanske framförallt äldre under en lågkonjunktur, kan slås ut därför att man digitaliseras. Då gäller det kanske också att Arbetsförmedlingen kan se var dyker en ny upp efterfrågan fram. Men det tycker jag då ska ligga på en ny myndighet, för att det blir ett väldigt komplicerat kunskap. Imperfektioner, jag tycker att det är det som det här handlar om. Arbetsmarknadspolitiken ska lösa en del imperfektioner på arbetsmarknaden. Det är inte så utskrivet, men det är liksom, skulle jag säga, en av utgångspunkterna. Att vi har ett marknadsmisslyckande, men jag kan tycka att en del av de här marknadsmisslyckanden som fanns då för
100 år sedan. Det löser LinkedIn idag. Så att vad Arbetsförmedlingen ska fokusera på, det är de här kanske mera svåra grupperna. Det är där marknadsmisslyckande och imperfektionerna finns framöver. Får jag ställa en kompletterande fråga om just professionaliseringen? Det får gärna alla tre hoppa in. Nu är ju, redan nu så ligger ju en stor del av förmedlandet ute på privata aktörer från Arbetsförmedlingen. Och ännu mer, det, alltihop är sagt att det ska ut. Hur får man det att fungera då? Tidigare fanns det ju en egen kurskod och så vidare. Hur får man det att fungera i ett system där det ligger ute på massa olika privata aktörer? Några tankar, idéer? Ja, det är ett större problem, naturligtvis. Men det är ett minst lika viktigt krav. Och ibland kan jag, den här reformeringen av Arbetsförmedlingen nu sägs ju vara grundad då i erfarenhet och beprövad erfarenhet och forskning. Men när man kommer till privatiseringarna så känns det som det finns en liten blind fläck där. Ska man vara riktigt konspiratorisk så kan man säga att arbetsmarknadspolitiken funkade bättre än innan man införde de här privata alternativen. Så att, jag menar, det kan ju faktiskt vara så, inte för att jag skulle vilja föreslå det, där får man tänka efter, att är man läkare så måste man visa att man faktiskt är läkare. Är man arbetsförmedlare så kanske man måste ha systematisk kompetensutveckling så att man visar att nu är jag arbetsförmedlare. Man tvingas helt enkelt delta i vissa professionsutbildningar. Någon annan tanke, Lars? Ja, alltså, jag tycker att man ska fundera i de termer att man kan ha vissa gemensamma utbildningsinsatser, men man kan också ha vissa gemensamma samlingar. Om du tar syokonsulenter och vägledare, oavsett var de jobbar någonstans, så har de konferenser eller samlingar där de också då får en viss kompetensutveckling, får en viss, ett visst gemensamt lyft, om man säger så. Det skulle kunna vara möjligt också i det här sammanhanget. Mm. Vill du kommentera också, Johan? Ja, det kan väl komma in i den här diskussionen privata kring så mått då att om du har en professionalisering och någon mer utav en, någon form av utbildning, att det skulle då kunna underlätta när man ställer olika kvalitetskrav på olika utförare. Att man kan lista att du behöver det här och det här och det här, och då finns det någon mer tydlighet kring arbetsförmedlarna, så skulle det kunna passa in i en sån tanke. Ja. Tack så mycket. Vi behöver gå vidare till nästa pass. Tack så hemskt mycket, Lars. Tack så hemskt mycket, Johan. Då ska jag istället be... Ja, precis. Då ska jag be Carina Lindfelt, som är avdelningschef för arbetsmarknadsfrågor på Svenskt Näringsliv, att komma upp. Och Ola Pettersson, som är chefsekonom på LO. Stort tack för att ni har kommit hit. Och då börjar jag gärna med dig, Carina. En kommentar. Ja, tusen tack, Susanne. Alltid lika spännande att läsa saker från dig. Och för en gång skull, lite skönt att inte bara prata om Arbetsförmedlingens förändring. Jag har precis kommit från ett möte med Eva Nordmark med samtliga parter. Och prata om lite bredare perspektiv. Sen kan man ju givetvis inse att det hänger ihop. Och jag kommer komma tillbaka till vissa delar där dina förslag också gör att det hänger ihop. Men ändå några saker. Det som får mig att tänka, som... jag har faktiskt varit kollega med Lasse och sysslat med frågorna bra länge, är ju det där med insikten att det finns en del jag saknar. Och det är ju det som vi parter står för. Jag är på Svenskt Näringsliv till vardags, företräder 60 000 medlemsföretag. Och vi har ju också omställningsorganisationerna i vår värld. På tjänstemannasidan redan sedan 70-talet och på arbetarsidan sedan början av 2000-talet. Och nu kan jag säga att vi är ju då inte ensamma om att ha omställning. Det har ju numera hela arbetsmarknaden. Det finns till och med kyrkans omställning. Och den där förändringen i att parterna i olika konstellationer har valt att gå in i att vara en del av smörjmedlet, det du började prata om. Den kan jag tycka har varit en spännande sak som har skett under radarn. Vi har inte pratat så mycket om den, men den har skett. Och den är i ganska rejäl omfattning idag. Vilket betyder, vilket din bild gav så tydligt kring statistiken. Hur många är det som redan idag har ett jobb och blir av med sitt jobb? Som faktiskt kommer till Arbetsförmedlingen i syfte att få all sin support där. Och jag skulle säga allt färre. Väldigt få. Däremot måste de gå dit i syfte att skriva in sig för att vara en del av arbetslöshetsförsäkringen. Men de kommer inte få sitt stöd där, för det får de av oss. Och dessutom kan jag då säga att vi brukar lyckas rätt väl, så det är väldigt lite som skvalpar iväg efter det vi har gjort jobbet. Det är en ganska stor bit av arbetsmarknadspolitiken ur det liksom lite historiska perspektivet som faktiskt inte längre finns där. Och det betyder ju å andra sidan att den arbetsmarknadspolitik som man behöver ha nu och framöver har ju helt andra utmaningar, precis som du pekar på. Det är en helt annan sammansättning av den, och då måste man tänka till, hur löser vi det då? Så den pusselbiten saknade jag. Jag går ganska snabbt in på
Också det här som du säger, att har vi lyckats då, givet historiken och givet utmaningarna, så kan man bli lite nervös. Jag satt ju också med i Cecilia Fahlbergs utredning, och det är väl så att alla har ju inte läst 900 sidor. Men jag kan säga att det finns en mening i den utredningen som alla borde vara överens om, och där står det: allt kan förbättras. Allt kan förbättras. Och vissa delar som vi satt med i utredningen, som gäller framförallt de här grundläggande funktionerna du kommer in till, när det gäller liksom bedömningen av individen. Vilket stöd ska Susanne ha? Mm. Där satt vi ju nästan så att vi tappade hakan i bordet allihopa över insikten av att det gjordes ju inga som helst handlingsplaner över någon alls när de skrevs in. Och då har vi totalt misslyckats i själva grunduppdraget. Och det var, oavsett partifärg eller oavsett organisationsstruktur, så var det samma chockupplevelse runt bordet, kan jag säga. Och då kommer vi till det här med förmedlaryrket. Nej, men jag är ju då smålänning, det hör ni alla. Det är klart att jag vet att ute i landet, där jag har många av mina småföretag, så finns det och har det funnits förmedlingskontor där det har funnits individer som har varit precis det du beskriver. Den där som har 100 koll på näringslivet, kan sina individer, för de kan man efter tag på mindre ort, kan hela utbudet av arsenalen och verktyg jag kan ta till, och klarar av nästan matchningen på torget när man möts. Men så ser du inte ut i verkligheten. Och så kommer det inte se ut i framtiden. Och tyvärr är det så att mina företag, så fort jag möter dem, de kan ge den exemplet, men de allra flesta säger nej, men ja, de har vi inte att göra. Men inte att vi har kontakt med AF längre. Därför att man är inte relevant, och man har inte intresset av att ha kontakter med arbetsgivarna. Det finns inte de som har det lokala näringslivets koll. Och då kommer man tillbaka till hur förmedlartänket är tänkt nu i januariöverenskommelsen, precis som diskuteras. Och då är det ju så att då är det tänkt kring att det är bedömningsfunktionen man ska singla ut. Alltså, det vill säga det som Lasse var inne på. Den här personen på förmedlingen eller på AF framöver ska alltså bedöma huruvida Lasse behöver mycket eller lite stöd. Och med det behöver man då både digitaliserade verktyg och väldigt mycket kunskap från andra organisationer. Försäkringskassan, kommuner, leverantörer etc. För att kunna göra en så bra profilering som möjligt där. Inklusive forskning och annan beprövad kunskap. Däremot behöver du inte i den funktionen, som är myndighetsutövningen, ha koll på hur Nisses plåt vill ha det nere i Värnamo. Det är inte det handlar om. Utan bedömningen ska göras utifrån det. Sen släpper man till leverantörer. Och leverantören, ja, vad ska den då finnas? Ja, den ska ha koll på Nilssons plåt. Och den ska också orka coacha Lasse i att våga ta det där steget att gå utanför sin komfortzon. Det är där du har skillnaden idag i det nya tänket. Och då kan man säga, är det i grunden hyfsat tänkt? Ja, jag tror det, i perspektivet att den där grundfunktionen är ganska många delar i. Sen måste jag lägga till en sak, Susanne, som du faktiskt inte råkar känna till. Och det är inte så konstigt, för det är alldeles nytt. AF har själva tagit ytterligare en tredje pusselbit som alltid har funnits hos förmedlaren. Det vill säga kontrollfunktionen. Den här där du som arbetsförmedlare också ska hantera att huruvida du är tillräckligt aktiv som arbetssökande och huruvida du ska få dra din signalen till arbetslöshetsförsäkringen eller inte om din A-kassa. Den har man idag valt att centralisera. Äntligen. Det har tagit 20 år sedan Riksrevisionen påpekade att den borde centraliseras. Det är i grunden bra. För det handlar lite grann om att få renodlade roller. Så. Långtidsarbetslösa, jag tycker det är kul att du lyfter frågan. Sen är den ju dyster, och givet hur det ser ut så kommer den att bli ganska tuff för oss framöver. Här skulle jag verkligen hoppas att din rapport blir ett underlag för fortsatt diskussion. För här har vi inga svar idag. Mm. Jag tror matchningsanställningen är en sån vi behöver prata om. Vi kommer behöva prata om Samhall. Det finns definitivt plus och minusposter med det där. Här kommer såna här jobbiga saker som statsstöd och annat. Och ärligt talat, jag har inte svar. Jag bara konstaterar att det går att problematisera en hel del. Här finns också etableringsanställningar som vi har förhandlat fram som en sådan sak som man bör fundera på. Och det är precis som du säger, det är kostnad och risk. Mm. Sista, utbildningsväsendet. Ja, det är nästan en sån där arena man inte ska gå in på. I alla fall inte jag, som inte kan tillräckligt mycket om utbildning. Men jag kan åtminstone säga så här. Är det någonting som företagen älskar, så är det yrkeshögskolan. Därför att den är efterfrågestyrd. Sen kan jag känna en viss varningsklocka kring att man har öst på så mycket på just den myndigheten, så man bör ta sig en fundering på att de ska orka med det, så vi inte dränker dem bara för att det råkar vara bra. Och sen när det gäller arbetsmarknadsutbildningar, ja, jag har inga problem med dem, men de måste gå till rätt person. De måste vara träffsäkra, och det måste finnas det gamla varianten av 70-90-tänket, det vill säga 70% jobb inom 90 dagar. Som vi har gjort under en tid nu,
sätta det på fel person som inte har möjlighet att varken ta till sig det eller landa i ett jobb, då slänger vi pengarna i sjön. Jag släpper det. Tack så hemskt mycket. Över till Ola. Hur lång tid har jag på mig? Ja, men kör 5 minuter och så får du ta över 2 minuter med kommentarer. Det annars går inte. Jättebra. Ja, tack för att jag fick komma hit och tack för att jag fick läsa din bok, Susanne. Den är ju väldigt välskriven och väldigt lätt tillgänglig, och jag håller ju med om väldigt mycket, särskilt tror jag din analys av så att säga, vad funkar för vem. Där tror jag skriver under på det mesta. Men sen jag har ju lite svårt att gå runt så att säga elefanten i rummet här, och det är att vi just nu i Sverige håller på med någonting som inte leder någon vart, utan som är stort slöseri med tid och resurser, och det är den här LOV-modellen som är ju i grunden feltänkt och en förvaltningspolitisk kalkon, skulle jag vilja säga, som jag hoppas att vi vänder det bladet så snabbt det bara går, så att vi kan börja jobba med någonting som är leder någonstans. Ja, men jag skulle också vilja ta upp några, tror jag, problem, eller vad ska jag säga, där det finns olika syn på arbetsmarknadspolitiken som jag tror att har bidragit till att vi är där vi är idag. Och det ena är det här, tror jag, som du inte riktigt tar upp, det är, vilket är arbetsmarknadspolitikens syfte? Är det att så fort som möjligt få en person att lämna Arbetsförmedlingen eller arbetsmarknadspolitiken, eller är det att på något sätt optimera livsinkomsten för individen? För det där måste man liksom göra klart för sig, vad är det man vill? För annars blir det lätt, liksom, det blir inte tydligt och man hamnar i fel åtgärder. Min uppfattning är ändå att under stor del av perioden 2006 till 2014 så var det här med sökintensitet, alltså att få ut människor från arbetsmarknadspolitiken så fort som möjligt, som var dominerande och som kom att prägla väldigt mycket av Arbetsförmedlingens, så att säga, hur den myndigheten styrdes. Allt det här med väldigt liksom närgångna granskningen, eller vad ska jag säga, styrningen, den här enorma klåfingrigheten kring liksom olika åtgärder och sånt, som tror jag ledde till också väldigt mycket av kritiken mot Arbetsförmedlingen. En annan sak som jag också tror man måste faktiskt bottna i, vad är det man vill med alltså den svenska arbetsmarknadsmodellen? Vem vill man och hur vill man att löner och villkor ska regleras i Sverige? Alltså min bild är ju också att det har funnits ambitioner att använda arbetsmarknadspolitiken för att störa kollektivavtalsmodellen, undergräva den. Man ska införa olika liksom subventionerade anställningar som inte är förknippade ens med kollektivavtalsliknande villkor och annat. Och då blir också väldigt otydligt att säga vad arbetsmarknadspolitiken syftar till, vad man vill uppnå. Så det tror jag är en annan sån här konflikt som har präglat hela det här politikområdet och gjort att det liksom har blivit ett slagfält faktiskt, politiskt slagfält. Och som har gjort att vi nu har den här, det du kallar för drakoniska lösningen, och som jag då skulle vilja kalla för en politisk kalkon. Ja, för det leder in mig på kanske min sista punkt, och när du lite som, jag vet inte vilken romersk senator det var, men som ansåg då att Kartago bör förstöras eller att lägst lönerna behöver sänkas. Alltså dels tror jag man måste tänka fördelningspolitiskt kring det. Jag tycker det är en svår sak att bara slänga ur sig. Hur ska det gå till? Enligt vilken modell? Ska det ske med lagstiftning? Eller hur ska det ske? Jag tror man måste ha väldigt klart för sig vad man vill när man säger en sån sak. För annars blir det lätt så där som många sa då, att Arbetsförmedlingen behöver läggas ner, och så helt plötsligt står vi här med någonting som ingen vet vart det ska eller vart det leder till. Så det skulle jag gärna höra din kommentar på. För jag tyckte att Johans synpunkter var väldigt kloka, som jag höll med om det mesta där kring, så att säga, vilka är det som ska jobba med förmedling och så. Det tror jag är väldigt, väldigt klokt.
Tack, ja. Ola. Mm. Mm. Susanne, kort. Ja, typ en minut. Ja, två. Jag tycker det här med omställningsorganisationer är ju superintressant. Ofta så riktas ju det till de som har ett jobb. Så att det säger också att egentligen kan man ju säga att omställningsorganisationer var ju misstro mot Arbetsförmedlingen, eller rättare sagt white collar workers, de fick inte den hjälp de förtjänar. Så att det är ju en kritik egentligen i sig, och till slut hänger också LO och Svenskt Näringsliv på. Vi kan lämna det åt sidan, men det säger också att arbetsförmedling allt mer, det blir de långtidsarbetslösa där marknadsmisslyckande är, för att det har hänt så väldigt mycket annat på de här 60 åren. Så att av den anledningen så ska man se över det. Så det, jag håller helt med dig. Handlingsplaner, alltså det är ju, jag måste säga, när jag läste Cecilia så tror jag att det var det som, man, som du säger, alltså det här är inte sant. Det var en bok som jag nu, det var Lena Skröder och Lennart Selstedt tror jag kallar det för, språngbrä, alltså det kommer inte, vad heter den? Kommer du ihåg det? Det handlar i alla fall om när man seriöst såg att de här handlingsplanerna, så verkar ju självklart att man ska kartlägga vem är du och vad behöver du och vad, hur ska jag matcha dig. Det här var liksom en diskussion i början på 90-talet. Ännu finns det ingen kvalitet med handlingsplaner. Alltså lite grann då så känner vi, nu har ni nästan förverkat även mitt förtroende som är ganska högt. Alltså att när inte, ja, nej, ja, det är förfärligt. Ja, men det är riktigt förfärligt. Alltså om man ska bli upprörd så tycker jag det. Kontrollfunktion har jag skrivit här, men nu som jag inte... Ja, den lilla nya, ja, grejen. Det har ju varit en sån där återkommande, liksom, hur ska jag kunna både hjälpa en arbetssökande och samtidigt kontrollera den? Egentligen så tycker jag att det ska en profession kunna klara av. Att är man lärare så ska man också kunna säga till sin elev att liksom vara tyst. Så att, jag vet inte riktigt vad som menar att centralisera den, men man måste lösa det. Det jag såg, om det var någonstans att man skulle outsourca kontrollfunktionen någon annanstans, det tycker jag absolut inte. Myndighetsutövning som det faktiskt rör sig om ska ligga på staten. Vi tar det där sen, för jag vet inte riktigt vad det är. Det blir en liten funktion inom AF-centralt. Ja. Mm. Jag håller med dig. Alltså, Myndigheten för yrkeshögskolan verkar vara ett bra exempel nu. Och ibland då så blir det så att då ska vi liksom krama det för mycket. Så att, återigen så tror jag nudging är ganska bra. Se till att hålla kvalitet, men vi kanske ska öka det. Men däremot så ser jag att vi måste göra någonting åt de yrkesutbildningar som handlar om de som bara har en grundskola att stå på. Och de kommer bli superviktiga här framöver. Ska jag börja med det här, för övrigt anser jag att lönerna bör sänkas. Mm. Alltså det, jag tycker väl så här att det här är ju ganska stora frågor. Man ska liksom inte hålla på. Men här och nu så har vi en situation, och det får man tycka vad man vill om. Vi har haft en flyktinginvandring av ett humankapital som vi egentligen har försökt utbildat bort. Vi skulle ha ett högt humankapital, det är ju hela svenska modellen. I en sån här situation, och jag tror man måste också inse att vi kan inte utbilda bort allting för de vuxna. Däremot så kanske man ska fundera på, ska man liksom ändra hela modellen, eller ska man liksom rikta lönesänkningar? Det är ju egentligen det som arbetsmarknadspolitiken försöker göra med sina subventioner. Det var ju det sättet som man ändå har liksom försökt komma runt att våra ingångslöner har varit väldigt höga som vi har kommit överens om. Nu sitter vi i en ny situation, och jag tror precis som jag säger om AF att jag tror att det är viktigt att facket också känner att vi har en ny situation. Vi kanske måste göra vissa temporära saker som vi egentligen inte gillar, för annars hamnar vi i en jättedrakonisk åtgärd, och där tror jag de flesta inte vill vara. Men jag menar arbetsmarknadspolitiken, och det är ju samma sak egentligen med LAS. Men till och med Allan Larsson föreslog ju egentligen någonting som matchningsanställningar för att komma runt det här att arbetsgivarna tycker att det är för stor risk att anställa, så att folk faktiskt får in en fot på arbetsmarknaden. Och det tycker jag också, det där. Det finns naturligtvis inget svar på det här med arbetsmarknadspolitikens syfte. Ska man liksom, är det viktigast att få in en fot på arbetsmarknaden? För all evidens tyder på att det är bättre att söka ett jobb om du har en anställning än att göra det från arbetslös. Men det är ju lite resurslöseri om den här anställningen bara upphör. Så att om man ska vara anställningsbar är en sak. Att få in en fot är en sak. Men ska det också vara en långvarig relation som det rör sig om? Det är väl optimum som man någonstans försöker. Jag tror inte, jag har inget riktigt bra svar på det. Utan där får man nog pröva från fall till fall. Du säger att arbetsmarknadspolitiken har varit till att störa
modellen. Ja, på något sätt. Man har gått runt den med ganska strikt LAS som har skyttat de svagaste som har ett jobb mot liksom de som drabbas utan kanske en strikt LAS. Oftast ungdomar och utrikesfödda. Och det har ju hela tiden varit en avvägning. Och då har arbetsmarknadspolitik där på något sätt, som du säger, funnits där för att kunna kringgå det. Men alternativet har väl kanske varit då för fack och arbetsgivare att luckra på allt det andra. Så att, du tar ju frågor som är liksom existentiella och är någonstans här. Och då, jag kan inte av att diskutera dem väldigt strukturerat. Är loven en kalkon eller inte? Jag tycker det finns många såna här kalkoner. Lagen om offentlig upphandling blir också ett problem när liksom arbetsmarknadsutbildningar kan överklagas i 2 år så att bristen är borta liksom när det är klart. Så att, precis. Jag tyckte du sa att allt kan förbättras. Så är det. Och låt oss nu lära oss att om vi inte förbättrar saker, då kör vi rakt in i väggen och så blir det liksom en enda röra utav allting. Det ska vi inte ha. Jag tycker vi kan vara överens om det med. Mm. Eller? Ja. Det finns utrymme för att diskutera efteråt. Man kan gå fram här och prata. Men vi måste avsluta officiellt här. Och allt kan förbättras tycker jag är ett mycket bra slutord helt enkelt. Tack för att ni kom hit, Ola och Carina. Tack publiken och ett stort tack till Susanne för denna rapport. Tack.